Jag slog mig en sak att Kerstin sa alldeles före paus pratade om språkrytmen i Bränt barn. Och det gör du också i ditt förord till den. Mm. Jo, det där är ju... Du skriver att du länge försökte skriva så. Ja, alltså Bränt barn var den första roman jag läste, en av de första vuxenromanerna jag läste, det var 48 tror jag. Mm. Och jag läste den några gånger och tyckte den var okomplicerad, ren, enkel. Det var så det var. Ja, men det var ju den här Dagermans språkrytm som jag tänkte, det är så här man ska skriva, så försöker jag skriva så. För det, man kan faktiskt inte riktigt imitera Dagerman. Det är någonting som sitter också inne i ordens valörer, ofta placerade på cellen som man blir studsar till. Mm. Mm. Men språkrytm är ju någonting som är ofattbart viktigt under alla omständigheter.